Ja, hej doktor Mikael. Hej Du har Lena! ju pratat om hur många kalorier man kan äta per dag, men hur vet man vilken mat som är bäst? Ah, det var en direkt fråga och konkret. Jo, jag tror det är så här är det. Att, jag tror de flesta vet vad som är mycket energirik mat. Om jag skulle fråga dig till exempel, pommes frites är bra eller dåligt, då vet du redan det. Och pratar vi sallad och grönsaker, är det bra eller dåligt? Allt det här, det vet du och det är känt. Så det kan man ju anpassa sig efter. Men sen så har vi lite andra när det kan vara lite svårare och lite lurigare också. Och det tänkte jag vi skulle kunna visa dig istället här. Och faktiskt er. Jag skulle vilja utmana er på att kunna rangordna lite vanliga födoämnen här. Ja, Kan men det är roligt. Du får följa med Lena och kika på det och här. Drycker också. Här har vi ganska. Så ni kan ta, ni får välja faktiskt. Om du tar dryckerna. Så tar du maten. Ah, okej. Okay. Och då och skulle vad är det, från det som är ja, minst och då ska kalorier vi ta till det mest, som ja precis. Så vi tar här då så ställer vi det som har minst kalorier. Det gäller båda. Okej. Okay. Och sen så och så försöker skala, ni stigande skala. I stigande det som blir mer och mer energirikt. Energirikt. Så varsågod okay. Och börja. Det här är ju spännande. Är du bra på det här? Jag tror att jag är bra på det här, men jag vet inte. Man ris tror jag är jättedåligt. Ris tror du är dåligt. Det tror jag är dåligt. Är bra. Bulgur, potatis tror jag är ganska bra, ser du. Men keso tror jag är ganska kolan, bra. Keson. Och sen så tror jag att ägg spännande. Kanske ändå. Ägg är ju, för sig ägggulan är ju ganska kaloririk. Alltså där, då har vi mjölk och lingondricka. Det här är jättesvårt. Jag vet inte. Okej då, det får vara så. Okay. Nu får du berätta. Mm. Och då kan man säga som så, att vad det gäller, vi börjar med maträtterna, att något som man säkert kan säga är att ägg är väldigt energirikt. Så det var men det var vackert tänkt. Och sen så kan vi nog prata om vad som egentligen är bäst. Jag börjar lite i andra änden. Potatisen är bäst. Potatis är inte så tokigt. Nej. Och nu vet du, då finns det ju vissa som upprörs av detta. Sen bulgur som är från vetekorn. Det trodde jag var ganska energitätt, om du förstår vad jag menar. Ja. Alltså nyttigt men mycket. Ja, och det, jag tyckte du sa det om riset. Ja. Så det skulle du ställt där då. Ja, men fast det gjorde jag. Jag ställde det längst bort. Jag trodde och riset sen så var kommer keson så. Hade jag något rätt? Nej. Nej. Inga rätt. Nej. Förlåt, Ann-Sofie. Dryckerna, och sen så kommer vi till drycken. Ja, det gick okay. Väldigt annorlunda. Okay. Mjölk då? Mm. Oj. Kommer där det med energitätaste. Vi pratar bara värre energi. Än öl och Coca-Cola. Ja. Och då det bästa är lingondricka. Ja, lingondricka. Nu får vi de där får vi hänga med då förstås. Ja, men strunt i det, det spelar ingen roll. Och sen så kommer faktiskt trot om ni vill. Starkölen. Starkölen och där kommer energin ifrån alkoholen och inte socker som den kommer då med vid i kolan. Och vi hade inte något rätt. Juice är ju väldigt energirikt. Det finns olika sorter, så jag vet, jag vet, jag vet. Men så här landar vi. Lite spännande att se. Det var faktiskt väldigt överraskande. Här är det ganska liten skillnad. Det här nästan. Nej, men jag fattar ju dubbelt. Det. Men ändå, det visar hur fel, vilka föreställningar man har ändå. Och hur fel man kan ha. Nej, cola och mjölk. Nu är det så att det är kanske bättre att dricka mjölk ändå. Men nu pratar vi bara kalorier. Ja, vi pratar bara kalorier. Hoppas att Lena fick sin liten tankeställare. Jag tänker så här också, att vill man ha riktig koll på hur mycket kalorier saker och ting innehåller så vet jag att det finns appar och På Livsmedelsverket har en riktigt bra, där kan man få klarhet. Och de har allt. Jag har kollat där mycket och vi har använt det här som bas då. Då så, då får du grunna lite på det medan vi vänder oss till ytterligare en mejlfråga då.